Hej och varmt välkommen till augustis sista gudstjänst här i Philadelphia kyrkan i Stockholm. Vart firar du den någonstans ifrån? Skriv gärna i chatten vart just du befinner dig. Idag så ska vi få lyssna till Niklas Pienso som är vår föreståndare och han ska predika om att ta klivet in i tron. Sen får du inte heller missa vårt digitala kyrkkaffe via Zoom som sker direkt efter gudstjänsten. Länken hittar du här nedan. Var med nu där hemma så lovsjunger vi tillsammans. Det finns ett namn. Det finns ett namn som står över allt. Han som har segrat, all ära är hans. Det namnet Jesus för evigt står fast. Det är hans namn. Det är hans namn. Det finns ett namn. Det finns ett namn som står över allt. Han som har segrat, all ära är hans. Det namnet Jesus för evigt står fast. Det är hans namn. Det är hans namn. Han är hans mäktig Gud. Han är vår segersång. Han är vår frids förste. Han är vår Gud. Han är vår läkare. Han är vår själsbejare. Han är vår kärlekssång. Han är vår Gud. Och det är hans namn. Det finns ett namn. Det finns ett namn som gör trasigt till helt. Han kan upprätta allt som har gått fel. Det namnet Jesus, vår själs frälsare. Det är hans namn. Det är hans namn. Han är oss mäktig Gud. Han är vår segersång. Han är vår frids förste. Han är vår Gud. Han är vår läkare. Han är vår själsbejare. Han är vår kärlekssång. Han är vår Gud. Det står på så många ställen i Bibeln att människor gör och ber saker i Jesu namn och då händer det grejer. Och precis som vi sjunger i den här sången så är Jesus våran läkare. Han är våran sång. Han är den som vi behöver. Han är våran Herre. Och när vi fortsätter att sjunga den här sången så skulle jag bara vilja uppmuntra dig. Det händer saker när du talar ut och sjunger ut Jesu namn. Kanske sitter du hemma och är orolig för din höst. Kanske har du en familjemedlem som kämpar på olika sätt. Då skulle jag vilja uppmuntra dig att när vi fortsätter nu, sjung ut namnet Jesus över den här situationen. Över din egen situation eller någon annans situation. Och vi vet inte vad som händer, men vi tror på att Jesus hör. Och han är den som har all makt. Och känns det obekant för dig att sjunga så kan du tala ut hans namn. Sjung ut det namn som lossar varje boja. Sjung ut det namn som läker varje sår. Sjung ut hans namn som sa det är fullbordat. Sjung ut hans namn. Jesus, Jesus, sjung ut det namn som lossar varje boja. Sjung ut det namn
upphöj Jesus. Upphöj Jesus, heligt är hans namn. Upphöj Jesus, värdigt är Guds namn. Ära till vår kung, ära till vår kung. Jesus Kristus. Jesus Kristus är vår frälsning. Han som gör den fånge fri, strider våran strid. Gud med oss, Jesus Kristus är vår framtid. Han som ger oss evigt liv, han är hoppet för vår tid. Gud med oss, han som delar varje hav och som vänder storm till frid. Han som kallar ut ur grav och som väcker oss till liv. Upphöj Jesus, heligt är hans namn. Upphöj Jesus, värdigt är Guds namn. Ära till vår kung, ära till vår kung. Jesus Kristus, Jesus Kristus mitt ibland oss. Här och nu lossar bojor, bryter rok, fyller oss med tro. Gud med oss, han som delar varje hav och som vänder storm till frid. Han som kallar ut ur grav och som väcker oss till liv. Upphöj Jesus, heligt är hans namn. Upphöj Jesus, värdigt är Guds namn. Ära till vår kung, ära till vår kung. Halleluja, halleluja, halleluja. Gud med oss. Halleluja, halleluja, halleluja. Gud med För ett par år sedan så var det en man som hittade hit till Philadelphia kyrkan. Det var hans kollega som hade bjudit med honom till en alfakurs, en introduktionskurs i kristen tro. Och den här mannen hade ingen tidigare erfarenhet av kyrkan eller av tro, men han var andlig sökare. Så gick han den här kursen och så började han gå i gudstjänst här i Philadelphia kyrkan på söndag förmiddagarna. Och vid kyrkfikat en söndag så frågade jag honom om det inte kändes märkligt att kliva in när man är över 60 år i en helt ny miljö där man aldrig tidigare har varit. Lyssna till den här typen av sånger och predikan och börja läsa Bibeln. Och så sa han att det är mycket som är nytt. Men det som är märkligt, sa han, att det känns ändå så hemvant.
Att komma till Philadelphia-kyrkan och komma till tro, sa han, det var för mig som att komma hem. Och jag tror att det där känslan av att komma hem, även om man inte alltid känner igen alla termer och en del sånger är nya, även om man inte är van vid att gå in i en speciell kyrka, men den här erfarenheten av att när man kommer till tro, när man närmar sig Jesus, så är det, även om mycket är nytt, så är det ändå som att komma hem. Det är som att den här rösten som Jesus har, som kallar på varje människa, som säger att varje människa är skapad av Gud, älskad av Gud och förlåten av Gud. Även om man inte har hört den så tydligt innan, så är det som att man känner igen den rösten. Varför då? Jo, för att du är skapad av Gud själv. Gud ser dig och Gud älskar dig. Och även om inte du känner honom, så känner han dig. Och nu under ett par söndagar så har vi rubriken Välkommen hem. Och det är precis det vi bara vill skicka med just dig som tittar. Att det finns en Gud som kan kalla dig välkommen hem till honom. Det finns en kyrka som står öppen just för dig. Några av er har skickat in bönämnen. Det finns saker ni går igenom i ert liv som ni vill att vi ska be för. Och vi ska be för det just nu. Några av saker ni vill tacka för. Vi ska också tacka för några av de sakerna. Var gärna med och be för det här under veckan. Som du ser just nu. Om du tittar på det här live nu klockan 11.00 så finns det förebedjare beredda. Då kan du mejla just nu när du ser den här gudstjänsten, så kommer de svara dig och så kan ni ha en liten dialog och så får du personlig förbön av dem. Men vi har ett par saker vi ska tacka för. För det första så ska vi tacka för konfirmationsavslutningen som var förra söndagen. Det var en fest ute på Drakudden, vår sommargård utanför Stockholm, där vi också fick möjlighet att döpa 18 konfirmander. Vi är så glada för det. Vi ska tacka för en familj som har sökt boende väldigt länge men nu äntligen har hittat ett boende. Vi ska tacka för en kvinna som har fått ett arbete efter en lång tid arbetslöshet. Vi ska tacka för det och så ska vi be. Vi ska be för alla ni som jobbar i skolans värld nu när det har dragit igång, som har inflytande över barn och deras uppväxt. Vi ska be om kraft och glädje för er. Vi ska be för alla skolungdomar som nu har börjat skolan. Och så ska vi be för det som du har i ditt hjärta. Så nu tackar vi och så ber vi. Herre, vi tackar dig för att du är en god Gud som välkomnar alla oss hem till dig. Oavsett om vi är uppvuxna i kyrkan och vana vid kyrkan eller om det här är ganska nytt för oss, så säger du välkommen hem till var och en av oss. Och den här höststarten så vill vi bara komma hem till dig. Vi vill komma med våra liv till dig, med våra omständigheter till dig. Du ser oss var och en, du ser det som vi är tacksamma för. Den här familjen som hittat ett boende, de här konfirmanderna som har kommit hem till dig och fått en egen tro på dig och låtit döpa sig. Du ser också allt det som är utmaningar. Coronapandemin som fortfarande härjar, vi ber om lindring för den. Vi ber om kraft till skolpersonal och kraft till alla ungdomar som nu ska ta sig an en ny termin igen. Allt detta lägger vi i dina goda händer. Vi ber så i Jesu namn. Amen. Även om ganska mycket är annorlunda inför den här hösten i samhället, så är det också mycket som är det som man känner igen. Skolorna har börjat, många av er har börjat gå tillbaka till arbetet och även här i Philadelphia-kyrkan så drar nu höstens verksamheter igång. Och nu ska ni få träffa några av mina kollegor som jag jobbar med i Philadelphia-kyrkan och vi ska berätta lite om det som händer här i höst. Det är ju en annorlunda tid och vi har en pandemi som pågår och allt det vi nu berättar, utifrån vår verksamhet så följer vi Folkhälsomyndighetens rekommendationer och vi försöker vara flexibla och vi lyssnar in myndigheterna och skapa säkra miljöer där vi ändå kan bedriva kyrka på olika sätt. Josef, du jobbar ju med våra smågrupper och du jobbar med det sociala arbetet här i kyrkan. Kan inte du bara berätta lite, hur ser hösten ut för dina verksamheter? Ja, men vi kommer fortsätta kunna erbjuda digitala smågrupper och vi uppmanar er som redan ses i smågrupper att fortsätta med det. Vi kommer skapa ett material som vi skickar ut specifikt till alla smågrupper så att man fortsätter att ses. Är det så att du inte har en smågrupp så kan du faktiskt höra av dig till mig så kan vi försöka lösa det på något sätt. Hör av er till mig om ni vill ha materialet och kanske är det just i höst som du och en annan familj ska bara ses varannan eller varje vecka eller ett kompisgäng och bilda en smågrupp. Hör av er till mig så hjälps vi åt. För det är klart att även om man har suttit hemma så kanske man har träffat några i familjen eller någon annan familj. Då kan man dra ihop dem till en liten grupp. Precis. Bra. Som sagt, hör av er bara.
Ute i Akalla så kommer vi fortsätta med våra fotbollskvällar på onsdagar. Där ungdomar kan spela fotboll och vi bygger relationer där ute. Även vår folkhögskola kommer att fortsätta med övningskörning för körkort för våra elever. Och när vi har hittat en bra plats så ska vi fortsätta med läxläsningen också. In i stan med vårt sociala arbete så kommer vi ha våra luncher som är på lördagar, lunch i gemenskap. Och även våra matutdelningar kommer vi fortsätta med. Och är det så att du vill engagera dig med övningskörningen och vara handledare eller vara med på våra luncher eller vara med och dela ut mat, så hör av er till mig så får ni jättegärna vara med i arbetet. Toppen. En grupp som har drabbats ganska hårt av det här med restriktioner och så, det är ju den gruppen som du arbetar med, Anna-Lena, våra seniorer. Ja, och det har ju inte varit lätt att vara senior under den här tiden när man inte har kunnat få mötas och inte kunnat träffas hemma. Men vi har ju ställt om verksamheten och vi har ett fantastiskt verktyg och det är ju telefonen. Genom telefonen så kan vi ringa och hålla kontakt och visa omsorg. Vi har också en väntjänst som fortsätter att hålla kontakt och på det sätt som går. Och vissa besök går också att göra än så länge. Det går också bra att ringa till en samtalstelefon, samtal- och förbönslinjen. Den är öppen varje vardag mellan 9 och 15. Här kan du prata med någon eller du kan också be i telefon med någon. Så välkommen att höra av dig. Sen har du en spännande nyhet att berätta också. Ja, jag har en fantastisk inbjudan för dig som är senior. Men jag riktar mig till alla, för det här är något helt fantastiskt. På tisdag den 1 september klockan 19.00. Allsång på Rörstrand med Putte Nelson. Hörrni, varmt välkomna att vara med och lyssna. Vi går från de lite äldre till de lite yngre. Ella-Stina, du är ju barn- och familjepastor här. När det gäller vår barnverksamhet inför hösten, vill du berätta lite hur den ser ut? Ja, men det vill jag gärna göra. Idag så börjar vi faktiskt en ny serie på Smash som vi kallar för Packa Jesus i skolväskan. Och under några veckor så kommer vi prata om hur man faktiskt kan börja dagen med att ladda upp med Jesus och även använda sig av Jesus under hela sin skoldag. Så missa inte de veckorna, vi tror att det är jätteviktig undervisning. Passa på också att titta på det här tillsammans med era barn så att vi kan hjälpa våra barn och boosta dem varje morgon och påminna dem om att Jesus är med dem. Idag är också första dagen som nu i höst som vi kickar igång Smash för våra äldsta barn på Smash. Och vi kommer vara här, precis här där vi står just nu. Söndagar klockan 12 för barn som går i 5:an, 6:an och 7:an. Sen kommer vi försöka göra lite olika aktiviteter under hösten i mindre grupper. Och bästa sättet att följa oss och veta vad som är på gång och vad som händer och det senaste och sådär, det är att faktiskt följa oss på våra sociala medier. Smash.se, hej Smash.se, där hittar ni en del information. Där finns också all undervisning. Så om man har missat undervisningen en söndag till exempel så kan ni hitta allting på vår hemsida och plocka upp det där igen. Nu ska ni få träffa flera av mina kollegor. Några av oss har jobbat lite längre i Philadelphia kyrkan och några av oss har jobbat lite kortare tid. Några av de som har jobbat lite kortare, det är Gustav och Elin som kommer här, som jobbar med våra äldre ungdomar i gymnasieåldern. Inför den här hösten så gör vi en liten uppdelning där vi jobbar med högstadieåldern för sig och så jobbar vi med gymnasieåldern för sig. När det gäller högstadie och det som händer på fredagskvällar så kommer det komma mer info. Följ oss på sociala medier där så kommer det komma lite mer info under hösten. Men ni jobbar ju med gymnasieåldern. Vad kommer hända där? Jo, men i höst har vi gjort en uppdelning mellan högstadiet och gymnasiet där vi har fått förmånen att gå in som ungdomsledare. Vi kommer ses på söndagar mellan klockan 16 och 18 här i Glascaféet. Yes, och det med start idag. Så kom 16.00 hit, varmt välkommen. Och är det så att du har barn eller barnbarn så tipsa gärna dem. Och vi tänker att vi ska grilla lite hamburgare. Erik Andersson kommer snacka. Och så ska vi göra en göra-höra-insamling så att du som går gymnasiet får vara med och bygga Philadelphia Ung. Det är vår plan. Ja.
Sen måste vi också bara passa på att tacka för förtroendet som vi har fått som ungdomsledare. Vi ser så mycket fram emot vad Gud kommer göra den här hösten. Vi är så glada att ni har börjat jobba hos oss. Och söndagskvällar för gymnasieåldern här i kaféet klockan 16. Be there, som man säger till ungdomar. Och när det gäller de lite äldre ungdomarna, eller unga vuxna menar jag. Ja. Frida, du har ju bra koll på den gruppen. Ja. Vad händer i höst? Vi kommer samlas för lite olika event. Och för att hitta dem så rekommenderar jag dig att följa Philadelphia unga vuxna på Facebook. Det är den tidigare Philadelphia 1800-sidan. Så där kommer du kunna hitta event, men följ också Philadelphia på Instagram så missar du ingenting. Hoppas vi ses. Philadelphia-kyrkan är en kyrka som finns här i stan och så finns vi ju på ett par platser runt om i Stockholm. Och du jobbar ju på en av de platserna, Frida. Du jobbar ju på Mälarkyrkan. Precis. Ute på Mälaröarna. Vad händer runt om i förorterna? Ja, men precis. Vi finns ju även i Åkersberga, Tyresö och Ekerö. Och i de här kyrkorna ute på förorterna så träffas vi främst till gemenskap på söndagarna. Lite olika tider, lite olika parker. Så för att hålla koll på den kyrkan som är närmast dig så kolla sociala medier. Bergakyrkan, Mälarkyrkan och Tyresö Pingst. Så är du varmt välkommen till våra samlingar ute på förorterna också. Det här är en annorlunda höst, men vi ser fram emot den. Och vi har ju sagt så många gånger innan att vi ställer inte in utan vi ställer om. Och det är det ni hör här. Och det kommer komma lite fler nyheter, så följ oss gärna i sociala medier. Nu ska vi göra en insamling till Philadelphia-kyrkan. Även om inte allt är precis som vanligt så hör ni om allt det vi vill göra för barn, för ungdomar, unga vuxna och för våra seniorer. Och vi skulle bara vilja be att du är med och investera av dina böner, men också av din ekonomi in i det vi gör. Så nu finns det möjlighet för dig att ge en gåva. Under tiden så kommer vi få sjunga tillsammans en sång om Guds godhet, för Gud är så god. Han har varit så god mot mig och jag är säker att han har varit god mot dig också. Och responsen när man har upptäckt Guds godhet, det är ju dels att man kan sjunga om den. Och sen kan man ju också under tiden ge lite av det man har till Gud och till den här kyrkan. Så vi sjunger om Guds godhet och under tiden kan du få vara med och ge en gåva. Tack så mycket. Jag älskar dig, för din nåd ska aldrig svika. Alla dagar är jag buren i din hand. Från den stunden när jag vaknar tills jag lägger mig igen vill jag sjunga om din godhet. Jag älskar dig. Jag älskar dig. För din nåd ska aldrig svika. Alla dagar är jag buren i din hand. Från den stunden när jag vaknar tills jag lägger mig igen vill jag sjunga om din godhet, min Gud. Du har alltid varit trofast. Du har alltid varit trofast. Du har alltid varit god, så god. Så länge jag har kraft att andas ska jag sjunga om din godhet, min Gud. Din milda röst, din milda röst, den har lett mig genom elden. När natten föll var du ändå alltid nära. Du är min gode fader, du är min bästa vän. Och jag har levt i din godhet, min Gud.
sjunga om din godhet, min Gud. Under några söndagar har vi tänkt att bjuda in dig hem till oss. Så den här söndagen är du välkommen hem till mig, D'Artagnans gata 16A. Och skälet till att vi gör det här är att vi varje höst har haft rubriken Välkommen hem. Och den där rubriken den har vi använt för att bara beskriva hur du som kanske är ny i stan kan kliva in i Philadelphia och bli en del av vår gemenskap. Eller du som har tänkt under sommaren, nej men i höst ska jag skaffa mig en starkare vana och gå till kyrkan. Vi har bara försökt säga att församlingen är som en familj, som ett hem. Bibeln har ganska många bilder som talar om församlingens gemenskap som Guds hushåll eller församlingen av oss som samlas som templet eller alla vi som på något sätt vill dela tro eller söka tro tillsammans som en familj. Det är bara det att det här året, den här hösten, så är det där med att samlas och kliva in i en fysisk gemenskap, det är lite mer komplicerat. Så när vi diskuterar det här, vad ska vi säga i inledningen på hösten, så landar vi att vi ändå vill säga välkommen hem. För även om det inte rent fysiskt går att mötas på samma sätt som förr, så kan man tänka att tron är som ett hus. Och Gud säger oavsett våra omständigheter till varje människa i varje ny tid, välkommen. Och för att bara illustrera vad tron skulle kunna innebära, det här att stiga in i trons hus, hur är det? Så har vi några söndagar tänkt att nej men, välkommen hem till oss, och så använder vi våra hem som en sorts illustration. Och den här söndagen så skulle jag vilja ta dig till 3 olika bibelord som på något sätt hänger ihop med det du ser just nu, den där dörren. Det första bibelordet som jag skulle vilja ge dig är ju ett fantastiskt löfte. Och det har blivit givet till en församling i Philadelphia. Philadelphia är ett grekiskt ord som betyder broderskärlek. Och ni som någon gång funderar på varför heter Philadelphia-kyrkan Philadelphia, hänger ihop med stan Philadelphia i USA eller Philadelphia-osten, så är svaret ja, det gör det ju faktiskt. Därför att både staden Philadelphia, lite mer osäker på den där osten, men staden Philadelphia och församlingen Philadelphia har letat upp sitt namn på samma ställe, nämligen det här sammanhanget i Nya testamentet. Ordet Philadelphia betyder broderskärlek och det är både en sorts vision och en förhoppning. Så här står det. Så säger den helige, den sannfärdige, han som har Davids nyckel. Han som öppnar så att ingen kan stänga och stänger så att ingen kan öppna. Jag känner dina gärningar. Se, jag har ställt en dörr öppen för dig som ingen kan stänga. Din kraft är ringa, men du har bevarat mitt ord och inte förnekat mitt namn. Bibeln talar ju om dörrar. 3 sådana bibelord ska du få nu. Det här är det första. Och så säger Gud till den där lilla församlingen i Philadelphia att din kraft är ringa. Det vill säga det finns inte mycket energi och tro i de här människorna. Men du har i alla fall inte förnekat mitt namn och du har bevarat mitt ord. Även om man inte har varit så där utåtriktad och energisk i att försöka ge det här till andra människor, så har man för egen del ändå bevarat en kärna av tro. Och så kommer det här fantastiska löftet som jag skulle vilja ge till dig idag. Gud säger, jag har ställt en dörr öppen, en dörr på glänt för dig. En dörr som ingen kan stänga igen. När Bibeln talar om dörrar så blir ju frågan, vad betyder det? Och vad ska man tänka att det här löftet skulle kunna innebära för dig? Ja, men en dörr är ju inget annat än en passage mellan 2 rum.
Hade den här dörren inte funnits in till vårt hus, ja, då hade man inte kommit in. Med en stängd vägg så är det som finns innanför, det är dolt. Jag kommer inte åt det, jag kommer inte in i det. En dörr är ju öppningen från ett rum till ett annat. Så när Bibeln talar om en dörr, en trons dörr, så skulle du kunna tänka att det är en passage, en öppning, en möjlig väg för mig från en form av omständighet in i en annan. Nu tror jag att många av oss tänker att det vore fantastiskt om de här rent praktiska omständigheterna omkring mig, om jag bara kunde gå ur dem och in i någonting annat. Den dörren tror jag vi emellanåt hoppas på och söker. Men jag är tveksam till att det är den dörren det här bibelordet talar om. Den dörr som Bibeln återkommer till gång på gång är inte en dörr som för dig från en sorts omständighet in i helt andra omständigheter. Att det du just nu lever i liksom bara skulle försvinna och så kliver du in i någonting helt nytt. Nej, det är snarast en dörr som kopplar till de inre rum du själv befinner dig i. Omständigheterna förblev nog de samma för den där lilla församlingen i Philadelphia. Man hade ett starkt tryck på sig utifrån, det förändrades inte. Man kände sig oerhört trängd emellanåt, det förändrades inte heller. Men den dörr som Gud öppnar är en dörr som har med hela den inre verklighet du lever i. Alltså det du har omkring dig, det blir detsamma. Men din syn på vad det här innebär, det kan förändras. De erfarenheter du har gjort som du tänker, jag önskar jag hade slapp dem, de förblir förmodligen de samma. Men effekten av de erfarenheterna i ditt liv, de kan förändras. Du kan lämna det rum av förtvivlan, av mörker, av desperation och så få gå in i ett annat rum fyllt av hopp och tro. Jo, Bibeln talar om att Gud ibland faktiskt drastiskt förändrar våra omständigheter. Men min upplevelse, min tro, erfarenhet säger mig att den där dörren Gud ställer på glänt, den har mycket mindre med omständigheter och praktikaliteter att göra och mycket mer med den inre verklighet jag själv står i. Så låt mig säga till dig, du som nu har en tro men känner den är svag. Det är skört i mitt liv. Jag har en kärna kvar, men hur ska det här bli? Det finns ett löfte till dig och det ska du ta fasta på. Gud har öppnat en dörr för dig. Det vill säga att du kan få gå in i ett nytt rum. Och det rummet är fyllt av tro, hopp och kärlek. En sorts ny värld kan öppnas för dig. Det löftet skulle jag vilja ge dig. Gud har ställt en dörr på glänt för dig. Tro det, gå in genom den. Det andra bibelordet jag skulle vilja dela med dig idag, det är också ifrån Uppenbarelseboken. Samma kapitel, kapitel 3, med vers 20. Där är det Jesus själv som säger: se, jag står vid dörren och bultar. Om någon hör min röst och öppnar dörren ska jag gå in till honom och hålla måltid med honom och han med mig. Alltså det är ju den här dörren som på något sätt utgör gränsen för våra besökare. Hit kommer man, men inte längre. Sen kan man ringa på eller knacka på och så är det någon där inne som måste öppna. Det är ju den här självklara bilden som Jesus använde för att beskriva hur han närmar sig oss. Och det jag bara skulle vilja säga till dig idag, du som kanske tänker att Gud inte ser dig, han vet inte hur du har det. Du finns liksom inte med i Guds planer för den här världen. Du tänker att du är en utanför människa. Nej, Jesus säger det. Se, jag står vid din dörr och bultar. Och om du hör hans röst och öppnar dörren, då går han in till dig. Och som alltid när en ny besökare kommer till oss så förändras någonting i atmosfären. Någonting blir nytt. En annan person är där. Man får någon att dela erfarenheter med och tala med. Det Jesus säger är att han kommer till din dörr. Men i det här bibelordet finns ju
Någonting otroligt vackert som talar om Guds respekt för varenda människas egen önskan och beslut. Han knackar, du öppnar. Men det jag vill att du ska se, som du kanske inte tänker, och det jag vill att du ska tro, det är att vid din dörr står Jesus. Om du inte har uppfattat det förut så säger ju Johannes i Uppenbarelseboken, se. Det vill säga, om du bara skärpte dina sinnen så skulle du ana att någonstans knackar någon på någon sorts dörr in i ditt liv. Det är Jesus själv. Han är inte långt borta från någon enda av oss, säger Paulus när han predikar i Aten. Han är inte långt borta från någon enda av oss. Nej, men var finns han? Han står vid din dörr. Så trons dörr är dels någonting som Gud kan öppna för oss, men det finns ett moment där också vi behöver säga, jag vill öppna. Om någon hör min röst och öppnar dörren så ska jag gå in till honom och hålla måltid med honom och han med mig. Hur gör man det där? Hur öppnar man den där dörren? Ja, men min enkla tro, det är ju att man i någon mening i bön säger, Jesus, välkommen in i mitt hjärta. Så mycket kan jag göra. Sen måste Jesus själv stiga över tröskeln in i mitt liv. Men om du funderar på var är han? Var finns Gud nu? Så skulle jag säga, vid din dörr. Det är det löftet som finns i Uppenbarelseboken kapitel 3 och vers 20. Vad är det du behöver göra? Se. Skärp sinnet, du kommer att uppfatta att någonstans knackar Gud på ditt hjärtas dörr. Och lyssna, han talar till dig. Det är inte så att himlen är tyst. Om du hör så kommer du uppfatta att han har ett ärende till dig. Vad vill han? Gå in till dig. Vad ska du göra? Öppna dörren. Gud kommer aldrig forcera din dörr. Han kommer aldrig tvinga sig på dig. Det är ditt beslut att faktiskt aktivt säga välkommen in. Ta det steget. Det tredje bibelordet jag skulle vilja ge dig den här dagen, som också talar om en dörr, det är från Matteus kapitel 7 och vers 7. Och jag bara förkortar det där, förtätar det och säger, om någon bultar ska dörren öppnas. Den som söker han finner, den som ber han ska få, och för den som bultar ska dörren öppnas. Återigen en dörr, återigen en passage från ett rum till ett annat rum. Och jag säger igen, jag tror inte att de dörrar Bibeln talar om handlar om att kunna lämna alla befintliga omständigheter och så bara gå in i något helt nytt. Det beskriver sällan att jag bara liksom lyfts ur det jag har stått i tidigare och så kommer in i något nytt. Nej, omständigheterna, de förblir nästan alltid de samma. Men min tolkning av dem, min förståelse av det jag är med om och effekten av det som har hänt i mitt liv, det kan förändras i grunden. Du kan gå in i ett annat rum, ett annat synsätt, en annan inre verklighet. Det finns sådana dörrar. Och så säger Matteus, eller Jesus säger i Matteus, den som söker han finner, den som ber han får, och för den som bultar ska dörren öppnas. När jag läser det där bibelordet, då tänker jag ju på ett antal människor som jag har mött som pastor. Människor som av olika skäl, ganska ofta i en kris, bara inser jag behöver byta rum. Och i början handlade det ju just ofta om att jag skulle bara vilja komma ur de här omständigheterna. Mer än en gång har jag suttit i samtal med människor som bryter upp ur en relation med den förhoppningen att jag nu ska liksom byta rum. Någon gång är det som har varit nödvändigt, men min erfarenhet är att det oftast är en lösning som inte leder dit man vill. Därför att det är inte alltid de yttre omständigheterna som gör den stora skillnaden. Utan det är någonting med min egen syn på vem jag är, vad livet faktiskt är till för och hur Gud ser på mig. Det är det som är det mest avgörande. Jag har suttit med människor som kämpar med enorma ekonomiska problem, och naturligtvis tänker man, om jag bara hade ordentligt med pengar så skulle mina problem lösa sig. Men jag har ju också insett att det finns människor som har enorma tillgångar, men livet är ändå väldigt mörkt. Alltså vår tro
Att förändringen av våra yttre omständigheter skulle kunna påverka och förändra våra liv, den är nog ibland en förhoppning som inte riktigt stämmer med verkligheten. Det mest avgörande är vad som spelas upp i dina egna inre rum. Och när Jesus säger att den människa som skulle behöva hitta den där dörren för att komma ur det rum där man nu lever i, där man alltid tolkar allt till sin egen absolut sämsta nackdel, där man tänker att ja, men jag är ensam för jag är en dålig människa, ingen kan leva med mig. Eller där man tänker att jag kommer aldrig komma vidare i karriären för jag är en sån misslyckad människa. Eller där man tänker jag är fylld av mörker, tycker livet är tungt. Ja, men jag är ju sån. Att du behöver komma in i ett annat rum. Och det handlar inte om att omständigheterna omkring dig bara förändras, utan om att någonting inom dig skiftar färg. Det är det Jesus talar om när han säger, om du bultar på dörren så kommer den öppnas. Det är ett fantastiskt löfte. Och min erfarenhet igen, det är att det är oftast i situationer av kris och omvärdering som människor befinner sig just där Jesus talar i Matteus 7, vers 7. Jag behöver komma in genom en ny dörr. Och det jag skulle vilja säga till dig, det är att det här är ett löfte. Det är inte en förhoppning, det är inte en utfästelse som jag ger, det är ett löfte från Jesus själv. Om du söker, då kommer du att finna. Om du ber, då kommer du att få. Om du bultar, så går dörren upp. Håll i, håll ut. Det som kommer att hända är inte att allt som är krångligt omkring dig plötsligt förändras. Men det som kommer att hända är att någonting inom dig skiftar färg. Du kommer, när du fortsätter att söka, att börja se en strimma av ljus. Och kom ihåg, du som tänker, finns ingen framtid för mig, det är kört och det beror på mig. Jag är ensam för ingen står ut med mig. Jag kommer aldrig komma vidare i karriären för jag är inte duglig nog. Det där är inte Guds tankar. Det där är inte Guds tankar. Varje gång när Bibeln talar om vad Gud har för avsikter så är det en avsikt av hopp, tro och framtid. Genom profeten Jeremia säger Gud till folket som sitter i fångenskap i förtvivlade omständigheter. Han säger, jag vet vilka tankar jag har för er. Nämligen att ge er en framtid och ett hopp. Det finns en dörr som du kan gå in igenom. Du som bultar och tänker, jag kan inte vara kvar i det här rummet. Jag vill ge dig detta löfte från Jesus. Om du bultar ska dörren öppnas. Och den som öppnar den dörren, det är Gud själv. Hemma hos mig här har jag velat tala om 3 dörrar. Den första dörren, Uppenbarelseboken kapitel 3, vers 7-9. Löfte till Philadelphia. Du som har en tro, men som känner kraften är liten, jag är tyst och försagd. Du behöver byta rum. Och Gud säger till dig, han har ställt en dörr på glänt. Gå in genom den. Omständigheterna förändras inte, men din inre värld kommer att få ett helt nytt ljus. Du som tänker, jag är långt, Gud finns inte i min värld och jag finns inte i Guds värld. Jag tror att du har fel. Och jag vill säga det verkligen som ett hopp till dig. Var är Jesus i de omständigheter i det liv du lever? Han står vid din dörr. Se, jag står vid dörren och bultar. Det var mitt andra bibelord. Våga tro att du har besök av Gud själv. Och det tredje bibelordet. Den som söker, han ska finna. Den som ber ska få. Och den som bultar ska se att dörren öppnas. Det vill säga, ibland är vi i den prekära situationen att vi inser, jag kan inte vara kvar i det här rummet. Det här synsättet, det mal ner mig. Om du bultar ska Gud öppna en dörr. Och det rum han bjuder in dig i, trons första rum, är ett rum av tro, hopp och kärlek. Framtid. Någonting som har med ljus och glädje att göra. Gud har skapat dig, älskar dig och vill ditt allra bästa. Våga tro att det är det rum du ska gå in i. Så som start på den här hösten, välkommen hem in i trons rum.
Idag så fick ni titta in hemma hos familjen Pienso, hemma hos Niklas och hans fru. De bor i en lägenhet. Jag vet inte var du bor, några av er kanske bor i en villa eller så bor man i en lägenhet. Oavsett så är det så att alla hem har ju en dörr. Man har en entré där man kan öppna dörren och kliva in. Det finns ett ställe där Jesus säger att han står vid varje människas hjärtas dörr och knackar. Och den som hör när han knackar, när han påkallar ens uppmärksamhet och öppnar dörren, ja men till den människans hjärta kliver han in. Jag tror att mitt hjärta har en dörr. Jag tror att ditt hjärta har en dörr. Jag berättade i början av gudstjänsten om den här mannen i 60-årsåldern som hade öppnat sitt hjärtas dörr för Jesus. Och om du inte har fattat det beslutet, om du tänker jag har hört om Jesus, jag har lyssnat på den här gudstjänsten, jag kanske har läst lite i Bibeln eller hört sånger om honom, men jag har ännu inte liksom medvetet öppnat dörren så att han kan kliva in i mitt liv. Då kan du göra det just nu. Jag tror att det är ganska enkelt. På ett sätt är det superstort att han som har skapat hela universum vill bo i mitt hjärta. Och på ett sätt är det också väldigt enkelt. Det enda du behöver göra det är att säga Jesus, jag öppnar mitt hjärtas dörr. Du kan till och med säga så enkelt som Jesus, jag säger ja till dig. Om du skulle vilja säga ja till Jesus, väldigt enkelt, när du kollar på den här gudstjänsten, då kan du bara be den bönen. Jesus, jag säger ja till dig. Jesus, jag säger ja till dig. Och då tror jag att Jesus själv kommer med sin kärlek, med sin förlåtelse, med hopp, med kraft och med glädje rakt in i ditt liv. Jag vet inte exakt hur det där går till, men jag vet att Jesus finns. Jag vet att han älskar dig och att han väntar på att du bara ska öppna ditt hjärtas dörr. Så om du vill så bara be Jesus, jag säger ja till dig. Om du har bett den bönen, då kan du sedan gå in på jatilljesus.se och så kan du få lite mer information om hur du tar nästa steg i din relation till Jesus. Vad gör man sedan när man har öppnat sitt hjärtas dörr och sagt ja till honom? Läs mer på den hemsidan. Vi går mot avslutningen av den här gudstjänsten. Stort tack till hela lovsångsteamet som har lett oss i lovsång. Du ska få lite information av Frida om vad som hände direkt efter nu. Ja men precis, ett sätt att dela din tro med någon annan är att faktiskt surfa in på vårt digitala kyrkkaffe. Där du kan träffa någon mer som har sett den här gudstjänsten. Länken till kyrkkaffet hittar du i chatten här intill. Och sen vill jag ju passa på att slå ett slag för Allsång på Rörstrand. Nu på tisdag kväll klockan 19. Så du hittar det på våra sociala medier. Var med och sjung tillsammans där du finns. Bra. Innan vi avslutar den här gudstjänsten så öppna ditt hjärta och ta emot Guds välsignelse och tro att Jesus själv, oavsett vad du befinner dig för hem, oavsett hur ditt liv ser ut, att han kommer med sin välsignelse, alltså sin närvaro och sin godhet. Öppna ditt hjärta. För Herren välsignar dig och bevarar dig. Herren han låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Och Herren vänder sitt ansikte till dig och ger dig av sin frid. I Faderns, i Sonens och i den helige Andens namn. Amen.